Petter och hans fyra jätter, skriven av Einar Norelius. I en stuga bodde Petter med sin katt och fyra jätter. Första geten hette Röd. Den åt bara smör och bröd. Andra geten hette Blå. Den var starkare än två. Tredje geten hette Gul. Den var julbock varje jul. Fjärde geten hette Vit. Den var känd för sin aptit. Katten hette Murre Svart. Han tog en råtta varje kvart. Hela dagen måste Petter valla sina fyra jätter. Röd och blå och gul och vit sprang i skogen hit och dit. Mitt i skogen, i en sten, bodde trollet Ludenben. Ludenben var alltid arg, alltid hungrig som en varg. Petters jätter åt han upp, fastän Petter ropa: stopp! Stopp, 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 stopp! Hem till stugan gick då Petter med sin katt, men utan jätter. Mitt i stenen Ludenben gned sin mage, log och sken. Då sa Murre Svart till Petter:
Jag ska rädda våra jätter. Röd och blå och gul och vit ska jag genast hämta hit. Murre Svart sprang fort som blixten tills han mötte vännen Sixten. Båda skrämde Ludenben. Så han råkade i sken. Ut för berget ramlade trollet och gick sönder helt och hållet. Murre Svart är bra att ha, sa det alla jätterna. För det ska ju rimma. Ludenben fick ont i magen hela natten och hela dagen. Men i stugan trallar Petter, Murre Svart och fyra jätter. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut.